I det här exemplet vill vi så gärna att någon matar in en temperatur, det vill säga hur varmt eller kallt är det ute. Vi ska träna på en if-sats därför att om man matar in en temperatur över 25 grader så ska den skriva ut att det är varmt. Om man matar in en temperatur under 10 ska det vara kallt. Och eh, matar man in en temperatur någonstans mellan 10 och 25 exempelvis så ska den skriva ut att det är eh, ljummet eller någonting. Vi löser någonting bättre senare. Grejen är i alla fall att vi ska hämta in någonting från tangentbordet och skriva ut på skärmen. Och vad vi skriver ut beror sig på if-satsen som vi har. Så vad behöver vi då? Vi börjar med att skriva ut på skärmen. Jag vill bara ha på en rad så jag skriver eh, right istället för right line. Eh, vad är... Vad är temperaturen. Och så får man då skriva in sin temperatur. Vi har ju tidigare tittat på att vi matar in till en input. Alltså en sträng input och sen konverterar vi den här strängen till input. Jag tänkte vi tar och gör två saker i ett. Jag definierar mig ett heltal som jag kallar för temp. Därefter ska jag i ett steg konvertera och läsa in den här temp. Så, hur gör vi det? Jag säger temp är lika med och nu ska vi då konvertera någonting. Jag har ett, en sak som man har skrivit på tangentbordet. Det är en string och den ska jag konvertera till en int. Varför inte säga int.pars och vad är det då som ska läsas in? Jo, det är det som kommer ifrån konsol.readline. Så här gör vi samma sak som vi har sett förut fast istället för att mata in till en inputstring där så tar vi istället och helt enkelt byter ut den här string mot att köra in det i int.parse istället. Så på det sättet så kan vi då läsa in och konvertera på en endast rad. Vi kan väl ta och skriva ut för skojs eh, vad man skrev in för någonting. Du skrev kolon och vad man skrev för någonting. Vi skrev in en temp och för att det där ska funka så behöver jag en bredgård eller förlåt, ett dollartecken i början. Vi tar och eh, kör det där. <kör> Här nere ser vi att vi matar in en temperatur. Jag säger temperaturen 13 och utskriften blev Du skrev 13. Så än så länge, programmet funkar strålande. Vi tar bort den där utskriftsraden vi har för att nu ska vi skriva ut olika saker beroende på hur varmt det är. Jag använder en if-sats för det här för att göra ett villkor och kontrollera. Om temp är över 25 grader klassar vi som varmt. Så om tempen är över 25 grader säger jag konsol Det är varmt. Annars om temperaturen är lite mindre. Alltså else, if Temp är större än 10. Är det över 10 grader så är det ändå ganska okej. Okay. Vi kan kalla det för svalt. Så vi säger right line. och skriver ut eh, det är svalt. Annars om temperaturen inte är över 25 grader den är heller inte över 10 grader. Då är det kallare än 10 grader helt enkelt. Och då landar vi på els och skriver ut med line Det är kallt. För är det under 10 grader så anser i alla fall jag att det är kallt. Så vi tar och provkör det där. Temperaturen, låt oss säga att temperaturen är 32 grader och eh, är det 32 grader så skriver vi ut det är varmt. Vi kan väl ta och eh, testa programmet en gång till. Temperaturen är nu minus 4 varpå den skriver ut det är kallt. Nu har vi inte provat svaletemperaturen så vi kan väl ta och göra det där också. Kör programmet ytterligare en gång och säger att det nu är säg 12 grader, 13 grader ute. Och då skriver den då ut det är svalt. Så på det sättet så kan vi då använda en if-sats för att kontrollera saker och ting. Om temperaturen är över 25 då blir det där sant. Anledningen till att vi inte gör någon utav de andra är att om vi skriver ut det är varmt. Då har vi helt enkelt gjort, vi har gått in där och vi behöver aldrig gå in där därför att eftersom det här villkoret, bort med dig, eftersom det där villkoret uppfylls så tittar vi aldrig ens på någon utav de andra. Om temperaturen inte är över 25 då kommer vi på else och kollar om temperaturen är över 10. Om det är sant så skriver vi det är svalt och vi kommer aldrig någonsin att landa i den där. Om vi går in i någon av de här så är det helt enkelt där exekveringen tar sin fortsättning och ingen annanstans. Så av den anledningen kan vi skriva ut att det är 12 grader och Eftersom det är 12 grader så 12 är större än 10 så vi skriver ut det här svalt och därefter avslutar vi. Av den anledningen kommer vi aldrig att komma ner här och skriva ut den där om det är över 10 grader. Så på det sättet funkar en if-sats helt enkelt. Här har vi kikat på både if och else-satser också i och för sig. Men så funkar den. Hej!